Allt fler väljer elbil. Det är ett tecken på att vi befinner oss i en omställning. En omställning bort från fossila energislag som bensin och diesel till hållbara alternativ som till stor del bygger på el som energibärare. Som forskare så har jag studerat kopplingen mellan klimatomställningsfrågor och säkerhetsfrågor. I en ny studie så har vi tittat på geopolitiska aspekter av det ökande behovet av metaller till batterierna i våra elbilar. En slutsats som vi drar i vår senaste forskning är att de flesta olika metaller vi studerat är mer geografiskt koncentrerade än de fossila olje- och gasfyndigheterna. Det är också mindre pengar involverat. Vi kan konstatera att de ekonomiska värden som är förknippat med dessa metaller är mindre än det som omgärdar de fossila bränslena. Några av de metaller som vi tittat på i vår forskning är kobolt, koppar och litium. Och av de sällsynta jordartsmetallerna så är det framförallt neodym och dysprosium som vi tycker är extra intressanta. Dessa används i motorerna i de flesta elbilar och plug-in hybrider och i vissa generatorer i vindkraftverk. Kina dominerar idag utvinning av dessa ämnen och beroendet av dem ses som problematiskt av vissa importörer. EU och USA är båda importörer från Kina och har klassificerat dessa ämnen som kritiska resurser. Kinas dominans som exportör är ett exempel på en av de geopolitiska konsekvenser som vi vill framhålla. Beroendet av enskilda leverantörer. Den andra aspekten, den handlar om själva utvinningen. Hur påverkas miljön och ekosystemen? Hur påverkas lokalbefolkningen kring gruvor och fabriker? De länder som har gott om metaller som elektrifieringen behöver har ofta svaga institutioner. Något som kallas för naturresursförbannelsen. Och när man tänker efter så är det svårt att nämna någon konflikt som inte berör naturresurser. Idag så håller mycket på att förändras. Kartan med vinnare och förlorare, den måste ritas om. Och därför så är det så viktigt att ta med de geopolitiska aspekterna när vi diskuterar klimatfrågan och hur vi ska klara av målen i Parisavtalet. Med det övergripande ramverket som FNs globala hållbarhetsmål utgör så blir det också tydligt att det är många aspekter som vi måste arbeta med samtidigt.